Här ser vi på stridar, de är väldigt sällsynta, men de syns ibland om man kan smyga. Kolla här. Väldigt sällsynta stridar. Säg hej till YouTube. Nej, tack. Väldigt fin grupparbete här av Pierre. Hej Michel. Hit in the box. Nej, han träffar god skärp här på blåsan till det. Jag blev pissig nu. Hej Rebecca. Fuck you. Väldigt sällsynt. Har du sett Michel? Ja. Här har vi Tuan. Jävlar vad han sitter kvar. Hej Michel. Stick Mattias. Mattias är inte kul. Fuck you. Och fy fan. Som en öken. Kristendomen. Nej, släck inte. Mattias. Ja, jag är glad. Ja, jag träffar över på. Är det mitt sätt? Mina svar är ganska kort.